nu är vi på Linköpings hundungdom och väntar på vår tur att gå in i hallen. Här är vår tavla där det står vilket nummer det är. Här är vår inropare. Här går vi in. Bra. Här kan vi se uppvärmningsområdet. Man kan värma upp på hela området fram till plastbandet. Så. Så värmer jag upp här. Värma, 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 värma. Och då kan jag passa på att hänga ifrån mig kopplet. Och eventuell leksak som jag inte har på mig på staketet här. Så jag lätt kan plocka upp det efter att jag tävlat. Och det här gör vi utan att störa någon. Sen fortsätter jag värma upp. Sen är ekipaget före mig färdig. Då får jag gå över plastbandet. Och bort hit. Sen väntar vi på att domarna säger att jag är välkommen in. Då tar vi och öppnar vårt kompostnät. Ja, vi har innan detta lagt ifrån oss kopplet och leksaken i fickorna. Så, öppna och stänga kompostnätet. Här är planen. Vi kommer att sätta för hindren så att ingen kan springa upp agilit i hindren. Här är våra eminenta domare. De kommer att ha ett bord på när vi kör på riktigt. Och här har vi vår DJ. Hon kommer också att ha ett bord. Det är praktiskt att ha ett bord. Så, vi går in på banan. Här ser vi. Vi har ett speglar. På två sidor. Nej, på tre sidor. Och vi kommer att gömma hindren. På den sidan kan man titta ut. Så, nu kör vi vårt program. Tada, jag startar musiken. DJ startar. Vi hoppar runt. Nu är vi färdiga. Så går vi ut. Här har vi utgången. När man går över plastbandet så är man utanför planen. Så, stänger vi efter oss. Så. Så belönar vi hunden. Hoppeti, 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 hoppeti. Så, sen har vi vår lilla utfolla här. Den kommer inte att vara stolar på riktigt utan den kommer att vara kompostnät eller trägaller hela vägen. Och så går vi ut genom den andra dörren. Så. Ute.